I veckan så bestämde det sig att Ukraina och Polen ska arrangera fotbolls-EM 2012. Ukraina och Polen, smaka på det. Och jag vill inte säga att det kommer bli ett lågbudgetmästerskap, det vill jag inte säga. Det vill jag verkligen inte säga, men jag fick den officiella matchbollen här. Den är väl så bra. Och när jag säger bollen, då menar jag faktiskt bollen. De har bara råd med en, så den går runt bland alla matcherna. Zlatan blev ligamästare i söndags. Ja. Och alltså alla vet ju att Zlatan, han älskar ju bilar. Och givetvis så vill han föra vidare det här intresset till sin son, Maximilian. Och eftersom vi har så bra kontakt med honom, så fick vi som enda tv-kanal följa med när Zlatan handlar bil till sin son. Kolla här. Nu är vi här och följer mig borta, så kollar vi lite. Jag tror det är så att för att riktigt respektera pengar, kom här nära. För att riktigt respektera pengar så måste man börja från grunden. Det tror jag. Och det är därför vi är här och fixar bild till min son. Och till exempel den här, den är grym. Det räcker man spelar, den tar vi. Nu tänkte jag berätta lite mer om vad vi har här. Vi har alltså en vindrutetorkare. Det har du här på vänster sida. Torkar och sånt när det är regn, du vet. Så man kan se vägen och sånt man kör. Den torkar bort och sånt, det leder bra. Sen har vi alltså en annan vindrutetorkare. Så grejer och sånt. Jag vet att det kommer att dröja en liten tag innan Miljan får köra helt lagligt. Alltså, men vad ska man vara? 12, 13, 14 år och sånt här, va? Det är det, va? Just det. Ja, men kolla här, vad är detta? Lars Lagerbäck har parkerat här. Det är riktigt ruten bil han har, alltså, men jag respekterar honom ändå. Så länge han låter mig spela och så länge jag vill spela. Det är inte sagt att jag vill. Men det är riktigt fin, alltså. Riktigt fin bil, alltså. Grym kaross och grym lackerar och sånt. Jag gillar den. Syn med glaset bara. Den här är också grym, alltså. Riktigt fin lackerad. Grym grill och sånt. Riktigt fin, alltså. Sen... Ja, den här är riktigt ful, alltså. Det här behöver vi. Det här är sån vindrutehållare och sånt. Det behöver vi. Vad har jag skrivit här, alltså? Vaxgrej, alltså. Någon grej med vax. Okej, Emilia, nu ska jag lära dig sånt om att köra bil. Alltså. Det finns olika sätt också att hålla i ratten, alltså, liksom. Till exempel 10 i 2. Det kör inte jag, för det kör Lars Lagerbäck. Så jag gör inte det. Jag brukar köra 11:30. Jag har fått 11:30. Perfekt tid. Man kommer hem, tar en Coca-Cola, går och lägger sig. Liksom, perfekt. Så jag brukar köra 11:30. Det är lite problem när man ska svänga höger bara. När det är så att det är så, för då man får bryta av handen också. Men då släpper man ner, kör man bara 11:00. Se hur jag jobbar med händerna här, sakta långsamt. Sen ibland så vänder man ditåt. Det är ingenting man kan förutsäga. Sen måste man vara med på minsta lilla grej också. Som där till exempel, vad fan var det? Nu flyttar vi över det här. Och sen när jag säger att du sätter händerna på ratten så är det bara att köra. Okay? Jag säger det med dig här. Okej, du är beredd nu, alltså. Nu kör vi. Sätta på den här också så att den sitter riktigt mycket noga och sånt, liksom. Okej, när jag gör tecken till honom så ska vi köra. Ja, så kan det gå.